eller något. Sitter i soffan och mentalt förbereder mig för morgondagens slakt på CrossFit Örebro, min samarbetspartner. Där jag och Fred ska träffa upp Benny som driver det. Alltid när det är träning med Benny så blir det hårt. Gillas, men inte för stunden. Så återstår att se morgon an. God morgon, idag är det torsdag. Och vi står utanför CrossFit Örebro som ska skörda morgonens två offer. Jag har fått med mig one and only Fred, står och gömmer sig där borta. Han ska få svettas lite idag. Nu står han här och grejer. Kanske. Varför ska vi ha klockan för? Ja, så man slipper träna mer. Ja, det är sant, det är sant. 10 minuter då. Vad är Will Spurs? Man behöver han. Nej. Nej. Ja. Där borta ska det vara. Ja. Pizza! Det tog ungefär 12 minuter i snitt på passet. Nu får vi se. 10 sekunder. 3, 2, kör igång. Come on,
10 kvar. Åh, får väl lite djup i skotten också. Ja, nu kan vi det här. Ja, vad är klockan nu? Klockan är 9, jag vill bara lägga mig för natten. Nu ska man gå och jobba. Nej, du får ledigt idag. Får ledigt? Det har gått 20 minuter sedan träningen avslutas. Jag duschar nära på spy 4 gånger typ. Och då överdriver jag fan inte. Jag mår så sjukt illa. Tagit mig hela vägen till Willys. 2 kilometer, jag mår så sjukt illa. Och bara spy. Och spy lite till. Tillbaka till Bailen. Må lite bättre än jag fick röra på mig igen. Blev Danonin, Danon yoghurt sandwich. Absolut inte godis, Benny. Och äpple. Nu mot jobbet. Och ska på något sätt försöka jobba. Men man får inte hålla på med mobilen när man kör bil. Så hejdå!